Nästa gäst i Prosecco-soffan, det är kändisen och fiskeprofilen William Moberg Foods. Välkommen. Tack så mycket, tack. Ja. Vi frågar nästan alla vi träffar och som vi intervjuar hur man har upplevt mässan. Det kan vara intressant att höra. Mycket kul och mycket intensiv, mycket folk. Tyvärr, jag skulle vilja ha det lite lugnare för jag skulle vilja gå runt och kolla lite, men jag hinner aldrig där. Ja, men det är jättekul, det har varit en stril ström av människor och speciellt lördagen har ju varit väldigt bra. Alltså. Så att jag tycker det känns mycket bra. Alltså. Mycket bra. Ja, vi som är vana att se dig på tv med ett fiskespö i handen, händer det någonting spännande under 2011? Ja, vi planerar för fullt en ny säsong av Fiskeran, jag och min gode vän Peter Sjödin. Så vi ligger i sorts startgropar för att börja spela in här snart. Och vad det blir och hur det vet vi inte än, men något blir det, det vet vi. Hur många avsnitt? Jag gissar att det blir 10 halvtimmar. Ja. Och TV4 Sport, okay. Som alltid. Alla sorters fiske? Eller det tror jag, det blir diversifierat. Det blir spinnfiske efter abborre och gädda och gös. Och det blir flugfiske efter öring och harr. Och vem vet, kanske till och med någon lax. Vi får se. Ja, det låter jättekul. Vi får ett riktigt bra 2011, ett bra sportfiskeår. Vi ska göra vad vi kan. Tack så länge. Tack.